Nu ska vi tala om Pragvåren och hur den krossades för exakt 50 år sedan. 50 år sedan, där militär gick in från Sovjetunionen och invaderade Tjeckoslovakien. Mm. Vi ska titta på ett inslag på och minnas om hur det såg ut. Den 21 augusti 1968 marscherade Sovjetmakten tungt beväpnad och understödd av Warszawapakten in i dåvarande Tjeckoslovakien. Man störtade den allt liberalare kommunistregimen ledd av Alexander Dubček, vilken arresterades och avsattes. Under den så kallade Pragvåren 1968 beskrevs Tjeckoslovakiens utveckling som en rörelse bort från totalitär kommunism till en frihetligare socialism med mänskligt ansikte. Sovjet påstod att invasionen skulle motverka NATO-infiltration och en påstådd fascistisk strömning i landet. Men skälet var ett annat. Under våren 1968 hade flera liberala reformer genomförts i landet. Något som Sovjet såg som ett hot mot hela östblocket. Man befarade en frihetsivrande dominoeffekt. Frihetssträvandena slogs ner och landet återgick till att bli en foglig lydstat i Sovjet. Först 1990 hölls det första fria parlamentsvalet i landet. Ja, vi säger välkommen till Hynek Palas som är journalist och som flydde med sin familj då 1977 från Tjeckoslovakien, dåvarande Tjeckoslovakien, till Sverige. Det stämmer bra. Välkommen hit. Tack. Ska vi börja med det här vi såg, och för de som inte minns eller var ens födda. Hur var stämningarna den här tiden, precis innan Sovjet gick in i Tjeckoslovakien? Ja, jag var inte heller född. Nej. Så riktigt jag hoppas att jag inte är riktigt så åldrad. Ja, absolut. Alltså, det här inslaget stämmer ju relativt bra. Sen så kan man ju säga då att historien har dragit iväg lite i historieskrivningen. Det framställs ju som om det var enorma liberala reformer. Komma ihåg att fortfarande samma sommar, alltså dryga månaden innan invasionen, då publicerades det ett manifest som heter 2500 ord av författaren Ludwig Bazolik, som var riktat till Alexander Dubček då, som framställs som den stora liberala reformsocialisten, där man krävde demokratiska reformer. Och det vägrade Dubček. Men kommunisterna hade egentligen inga intentioner att ge upp sitt maktmonopol. Man hade sedan ungefär 1963 inlett reformer, för ekonomin var totalt stagnerad. Tjeckoslovakien var ett högt stående borgerligt samhälle före kriget och före kuppen 48. Ett samhälle som då därmed påverkades mycket kraftigare av den socialistiska revolutionen än många andra. Där man höll tillbaka många av de så kallade borgerliga. Det här påverkade ekonomin enormt. Och till sist blev man tvungen att genomföra reformer. Jag ska inte gå in på de här, för då kommer folk somna om. Men det som påverkade väldigt tydligt våren 68, det var att man släppte på censuren. Mm. Plötsligt kunde saker börja sägas. Och i Moskva var man inte glad över att se hejlande Lenin på tidningssidor. Och varför var det här ett sånt stort hot för Sovjetunionen, att man tar in 500 000 soldater och invaderar? Krasst så är det så här att det är så här imperialistiska supermakter med koloniala ambitioner fungerar. Vi tycks glömma det om och om igen i historien. Och väldigt ofta i Sverige fokuserar man ju den här blicken på USA. Men det här är ju vad Sovjetunionen och sedermera arvtagaren Ryssland har gjort. Mm. Det här är vad man gör. Tjeckoslovakien, liksom det vi felaktigt har kallat för Östeuropa, ingick inte bara i en intressesfär. Det var ockuperade nationer. Det hade de varit i 20 år. Egentligen borde ingen vara förvånad. Mm. Man skyddade sina intressen när man såg hot mot dem. I det här fallet med skalet av en ideologi, det vill säga kommunismen, eller kallar den för socialismen, det är samma sak. Då ingrep man. Mm. Och man visade, man var alltså beredd att riskera ett stort krig, i alla fall sa man det utåt, för det här. Och man säger ju att de lyckades förhindra Östeuropas frigörelse i 2 decennier. Absolut. Mm. Där dog själen, brukar man säga, för kommunismen. Garanterat, den borde ha varit uppenbarligen avliden långt innan, men där dog den garanterat. 20 år till hankar man fram. Och jag tror att vi idag måste se hur djupt det här påverkade de här samhällena. Det här att ingen trodde längre på någonting i samhället. Man gick liksom blint, man anpassade sig till makten. Mm. Det är något som inte försvinner över en dag. Jag skulle säga att det fortfarande inte är försvunnet i Tjeckien. Man måste också prata om det här med att det var många som flydde. Många kom till Sverige. Er familj flydde 77.
Man kan säga, vi blev utkastade. Alltså, mina föräldrar fick ju välja mellan fängelse och migration. Och det blir ju en slags flykt. De var med och grundade signerade ett människorättsdokument som heter Charta 77. Mm. Men de som kom 68, det kom ju redan innan 68. När det började liksom tövädret i Tjeckoslovakien gjorde att folk lämnade landet. Mm. Det var ju en stagnerad nation som sagt. Så jag har en liten skrift här som heter Tjeckoslovak i Sverige. Det bekanta är att förordet är skrivet den 1 augusti 1968. Man hade alltså redan rätt mycket tjecker i Sverige. I den här får du veta allt från hur en liter mjölk, hur du handlar den och vad den kostar på tjeckiska. Och det är liksom index för valuta och allting och utgiven av då arbetsgruppen för invandrarfrågor. Mm. Dåvarande invandrarverket kan man precis säga. Precis. Mm. Men det är väldigt... Mm. Så, men efter det kom det ju då tusentals. Det blev 80 000 personer lämnade landet som en direkt följd. Och jag vet inte om det är 5-6 000 som kom till Sverige. Mm. Vad betyder det att de här oppositionella kunde få en fristad till exempel i Sverige? Det betyder ju enormt mycket. Och det är ju något som vi idag verkligen måste komma ihåg att... När oppositionella som mina föräldrar kunde komma till Sverige, då kunde de också verka i exil för att hjälpa där hemma. Både med kulturellt understöd, med att hjälpa till att skapa. I mina föräldrars fall så handlade det om att skapa musik. Det här gjorde mina föräldrar ganska omgående efter att vi kom till Sverige. När mina föräldrar kom, då var det den första Charta 77 undertecknarna som kom till Sverige. Och det innebar att det blev ganska stor uppmärksamhet. Och till följd av det då kom det två unga journalister, Robert Aschberg och Jörgen Witzell, och knackade på mina föräldrars dörr och frågade hur kan vi hjälpa? Och då reste de ner till Tjeckien, och då var den Tjeckoslovakien, och spelade in illegal musik, smugglades till Sverige och den här skivan gavs ut. Och så här höll det på de närmsta 10 åren. Tack så jättemycket. Jag bara ska säga kortfattat också, jag vet att vi pratade lite innan om det, att du ser ju också oroande kopplingar mellan det som händer nu, kanske med Ukraina och Krim, och det som hände då. Ja, mer än folk tycks förstå att det är ganska allvarligt att vi ser en direkt upprepning i Putins ambitioner. Och sen så belönar vi honom med ett korrupt fotbolls-VM. Mm. Oleg Sentsov sitter och håller på att hungerstrejka ihjäl sig. Vi tycks inte förstå att Putin-Ryssland upprepar de här koloniala ambitionerna på ett väldigt, väldigt besvärande sätt. Så att vi ska inte prata om något som hände för 50 år sedan och kalla kriget. Vi ska prata om vad vi har framför oss nu och hur vi ska lösa det och de involveringar i europeisk och svensk politik som det här landet, det vill säga Ryssland, håller på med. Tack så mycket för att du kom hit. Spännande. Mm. Mm.